Hallå ni som har sett här och välkomna ska till en ny Survival Games video. Och i dag så är det så här Eske med subs och ja som såklart så har vi två stycken subs med oss. Så ni kan ju presentera er. Ja, hej. Hej. Jag är Lombax. Hej. Ja, vi har Lombax med oss och Isak. Jaj. Och hej Isak, vi gick samma route. Hej. Jag är bakom dig, Grisak. Vilken route tog ni Jens? Lava parkour. Du kan ta den andra. Jag brukar ta den, men jag vill inte riska. Du kan ta det vet någon sätt från dig. Ja, typ Osprey armor. Ta en. Sa du kunde ta Typhoon eller? Ja, du kan ta den andra, du vet. Ja, så jaha. Så. Så jag ska göra fixa bara lite ljudinställningar. Okej, men som sagt då, det är likadant på den här videon, det är bara att kommentera er Skype in game name så har ni ju chans att komma med. Jag borde inte kommentera igen va. Alltså du kan ju komma med ändå, alltså ifall att du kommer med på den här random.org då kommer du ändå att komma med i videon. Alltså. Oh my god, typ. Kanske inte så här direkt efter, men då kanske du får komma med i nästa eller något sånt där. Så här att jag redan bestämt dig att du ska vara med som ungefär så. Jag väntar här på. Nej, du förstår nog. Ja, jag förstår. Jag har tre gapples. Tre gapples? Tre, ja. Hacks. Jag vet. Okej, Isak, vi drar. Dra på äventyr! Nej. Upp, upp och vidare, jag är framför dig mer. Ja, skägg! Ja. Här har vi en galning. Törna RS. Resource pack. Nej, det är RP. Han är ganska stark. Oj. Men han kan inte tro att han kan ta mig, för det är ju bara bullshit. Det är ju skandal. Ja. Det är bra, skjut han i huvudet. Det var huvudvärk. Bra jobb. Nice shot. Okej. Okay. Det var ett crack, men inget jag kan göra tyvärr. Rod har jag tyvärr inte. Jag har dock den här. Oj, jag droppade mitt svärd i lava nästan. Men jag har ett stensvärd sig. Ja, jag kan göra ett arrensvård. Ja. Är någon som vill ett arrensvård eller? Nej, det är lugnt. Jag kan göra ett eget frysen. Är någon som har en pinne till mig? Ja. Jag har ingen. Du kan få en pinne. Jag tack. Jag har en, men du kan få en. Nej, men jag kan ta två. Du kan inte få två. Åh, sad. Nu kanske ni hör några typ skrik eller sånt i bakgrunden, men jag får ta oss in hög musik, bara boom, så ni tar det. Eller, jag vet inte, jag bara... Hej, jag är bakom er här. Va? Nej, jag gör den här hax, eller häxkonten, jag vet inte. F3A, här är det. Här, det är aid, grabbar. Det är tre pers här inne. Tre versus tre. Kör vi igen sen då? Det är inte bra. Vi kör alla mot. Vi kör FFA. Så är det alla mot mig just? Nej, alltså mot mig. Jaha, okej. Okay. Nej, så. Nej, okej. Okay. Då har vi det utsnackat. De är nu, så jag ska faktiskt bara hoppa in och köra YOLO. Ja. Okej, han var one hit och han var three hits. Och, ja. Det är deathmatch, wow! Shit, och vi vann! Woo. Vi vann! Woho! Is! Här, någon iron sword. Ja! Okej, nu ska vi ha lite så här engelska prov här för att skolan har börjat. Nej. Säger man iron sword eller iron sword? Vad säger pineapple? Ja, Lombax hade rätt! Bra! Jag menar, jag hatar. Vi fick, har redan fått fyra läxor. Vart och jag har fyra läxor och det har gått liksom två dagar in i skolan. Man bara, wow, talent. Nej, jag vill ha det. Okej. Vi kör direkt till deathmatch. Ingen gapples i deathmatch, by the way. Ingen fishing rod, för jag har inget. Kom inte hoppa in här. Man borde kanske kunna ha någon som grillar när jag inte. Nej, alltså jag vill egentligen bara döda mig själv så att jag slipper skämmas. Vadå skämmas? Men, jag kommer dö. Nej. Nej, jo jag kommer dö 100%. Okej. Okay. Eller kan jag och Lund köra en med? Nej men alla, vi kör bara för fan. Kör vi direkt då? Ja, är det nu? Ja, jag är beredd. Go! Okej, okay, så vi går på grisen här då.
Du grisen, du har ätit gapple. Har du två... Slå mig stoffeten. Jag åt in... nu har jag inget. Ja, bra. Oh my god. Det är bra. Nej! Jävlar, jag vet inte. Förlåt för jag säger det, men... jag är inte van att så här spela in när jag pratar med folk som jag brukar som... så här alltid. Hopp! Nej, du vågar inte. Ni kan fightas. Grisen är på eld, det blir bacon till middag, grabbar! Fan! Det är synd. Okej, nu tar vi grisen här. Wow! Jädrar, galen gris! Jag tror bara det var jag som var galen, men det fanns tydligen en till i denna värld. Okej. Ja. Good game. Okej. Ja, men om ni vill vara med i en Eskimo sub så är det bara skriva ert in-game name och gärna Skype i beskrivningen och like gärna videon för att ha med såna här roliga saker som jag kan hitta på. Så ja, ha det bra allesammans. Hej då! Wow!